Hitta något att äta kanske. Och så har vi de här maskinerna. Och så ropar färger och sånt. Ja. Sådana färger och sånt. Och de maskinerna någonstans? Nej, så är det på Jättesund. Ja, just det, den ja. Mm. Jättestora rum. Mm. Den ska vi kolla på. Ja. Det var lite. Ja.